Hej och välkomna till Lekolärtuben! Idag ska vi få världens häftigaste ansiktsmålningar och sen ska vi besöka Halloween på Kolmårdens djurpark. Det här får du inte missa! Det här är Kristina och hon är superduktig på att måla ansiktsmålningar. Här målar hon Melody, Sofie, Nathaniel, Chanel och Vanessa. Vi hittade henne på YouTube-kanalen Kristina Art där hon har roliga filmer. Som den här där hon målat Chewbacca på en mage. Eller den här då hon målat en hund som ser ut att vara på riktigt. Eller det kanske är bättre att hon får presentera sig själv istället. Hej, jag heter Kristina och mitt företag heter Kristina Art. Jag jobbar som professionell ansiktsmålare, kroppsmålare, makeupartist, konstnär och jag gör även ballongfigurer. I det här klippet får vi se en liten glimt av ansiktsmålningarna. Vill ni se mer så klicka på länken i slutet av det här klippet. Först ut ser vi Chanel och hon vill bli en häxa. En läskig häxa. Och det är lätt som en plätt för Kristina. Och här har vi slutresultatet. Titta så ruskigt! Hoppas du vågar kolla vidare nu. Det är ju trots allt på låtsas. Melody vill bli en vampyr. Hon får träna på att sitta still, säger Kristina. Och nu är det färdigt. Åh, så läskig du är, Melody! Usch, skräms inte så där. Vanessa vill också vara vampyr och hon vill ha en fladdermus målad i pannan. Inga problem, det fixar vi, säger Kristina. Så här fin blev Vanessa. Buhuhuhuhu, ät inte upp mig, Vanessa! Sofie har alltid velat vara en vampyr, så hon tycker det är jätteroligt att bli målad av Kristina. Men när det är färdigt så blir hon lite rädd för sig själv. Och med peruken på blev hon ännu läskigare. Vilken tur att hon inte hade med sig en spegel till Kolmården. Och Melodys pappa Nathaniel vill såklart slå på stort och bli clownen i Batman. Men vad ska de göra med det stora skägget? Vi målar det grönt, säger Kristina. Och här är slutresultatet. Nathaniel tror att han är riktigt läskig. Han är nog gladast av alla den här dagen. Här går Sofie, Melody, Chanel och Vanessa in i parken. Nathaniel är kameraman och filmar. Tjejerna har tagit varsin broschyr för att läsa om vad som händer i parken idag. Sen tar de rulltrapporna upp. Vi börjar med pannkakor i farmors kök. Mums, filibabba! Det är bra att ladda på med lite energi innan vi går i parken. Efter pannkakorna räknar de katter på häxans stig. Sen går de in till häxan Pyritia. De berättar för henne att de sett 14 katter på stigen och som tack får tjejerna varsin godis. Ja, goddag allesammans, det är jag som är Pyritia. Ja, här bor jag på häxans stig tillsammans med mina häxvänner. Ja, välkomna in i huset till mig här. Vi hittar 14 katter. Hittar ni 14 stycken? Var de här ute hela tiden? Ja. En står bakom där. Är det sant? Och jag har letat i flera år efter dem. De är hopplösa. De vill inte visa sig för mig alls, tror jag minsann. Det är bara för att ni kommer. Men är man så duktig så att man hittar alla, ja, då tycker jag att man förtjänar ett litet pris faktiskt. Så ni ska faktiskt få det av mig här. En liten belöning här för att ni var så duktiga. Tack för hjälpen, hörni. Efter häxans stig går de till värdshuset. Här vankas det marshmallows. Men Melody, Vanessa, det är meningen att de ska grillas.
Såja, mycket godare. De är hårda på utsidan, men inuti är det jättemjukt och kladdigt. Det låter jättemumsigt det där, Vanessa. Sitter tjejerna och tittar på en sprakande eldshow. Här kastar de omkring med eld, snurrar, dansar och gör piruetter. Det är så vackert. Tjejerna är helt förtrollade. Nu är det snart dags att gå hem och denna video avslutar vi med att bandet Stormfrun sjunger en sista låt. Chanel, hon dansar allt vad hon orkar för att hålla sig varm för nu är det kallt. Och Nathaniel som håller i kameran har för lite kläder på sig så han kan knappt filma utan att det skakar. Vi gjorde många fler saker i parken denna dag. Vill ni se mer så prenumerera på vår kanal Familjetuben som inom kort har premiär. Men nu tackar vi från oss på Lek- och Lärtuben. Prenumerera på våran kanal, gilla klippet och kommentera. Och lyssna färdigt på den här låten för den är jättebra. Så vi ska sjunga en sista låt nu som är en av våra absoluta favoriter. Och med det så vill vi önska er tack så mycket för denna dag. Och hoppas att ni hittar ut säkert genom parken trots att mörkret har lagt sig. Det återstår att se vilka vi ser här nästa gång helt enkelt. Är ni med nu då? Vi får ju dansa oss riktigt rejält. Ja! We're gonna make it.
saknar oss allt för mycket så kommer ni att kunna hitta oss på Spotify. Så hem och spela och dansa loss. Tack så mycket för oss. Stormfru var det där på Spotify. Stormfru. Jag trodde det var uppenbart.